Åh, skit också! Jag måste spamma min jävla heal nu. Fan vad klantig jag är. Fan faktiskt. Nej, jag dör nu. Jag överlever, kommer sen. Fan vad klantig. Fan vad irriterad jag blir. Nej. De har vårdat, va? Ja. Nej, det har de inte. De har inte vårdat. Är du säker? Jajamän, jag är säker. Okej. Okay. Jag är 100. Nu kanske han gick nu och vårdade. Ja. Jag går den vägen ändå. Ja. Nu. Han vårdat. Nej, han gjorde inte det. Han vårdade då. Ta honom. Han är ucklig. Ta den andra snubben. Bra kod! Fan, tack. Nu måste du vårda dock. Va? Vad fan gick jag hem för? Jag vet inte. Jag B eller? Ja. Jag tryckte typ på S. Jag ska ta stopp. Jaja, skitsamma. As a blind duet. Helvete. Ser ut som jag pissar på mig. For all the viewers on the stream. Det var så jävla exciting att jag pissar på mig. Okej, okay, tre lyckade gangs, en kill. Tack, Jesse. Det är bra kod. Fan vad klantigt. Så jävla irriterande. As a blind duet. Jag kan inte warda förrän den här snubben försvinner. Oj, jag tror det är någon där i busharna. Jag tyckte jag såg någon där. Stå inte på solen eller så. Okej. Fan, tack så mycket. Du kan sluta säga. Jo, men det är för att jag skäms så otroligt mycket. Först var det godis, det som försvann. För det andra så kunde du som inte ens tolka skiten själv. Nej, det hade jag inte. Klarar ni nere? Ja, jag tror det. Jag tror att vi är en gang på gång. Spela safe. Du får flytta bak datorn sen och kolla om det behövs någonting under. Ja, det är skitsökt. Jag måste gå och byta om också. Nähä, då är det. Killingen också. Va? Nej, men jag fixar det. Det är inte på kort tid, då kan du bara dra på. Ja, is det? Ja. Så ni har inga vårdsportbanan där nere? Nej, men jag kan inte. Alltså, de, jag vågar inte ens gå ut, så att vi måste pusha lite. Push so I can ward. Varför kom inte röd där? Nej. Där. Klarar han sig eller? Trash ja, ja tyvärr. Nej, 20 tyckte jag. Ja, det vet jag inte. Ja, gud. Drinker choklad. Är det varm choklad ni dricker? Nej, kall choklad. Eller? Vad är det för choklad som dricker? Jaha. Det är lite riktigt bra. Ah, inga vårds. Tack, älsklingen. Nej! Och så rör hon sig! Va? Nej, hon kanske fick en yxa på sig. Jo. Funny girl. Lägg glaset här och. Du spelar på min dator.
Nej, men mina händer är där. Nu kommer Sichuani hit. Åh, vad geggigt det är på bordet. Tur att det inte var på det bordet som jag redan gjort med vin. Är det geggigt ändå? På bordet, men det är för att på bordet torkar jag aldrig med vatten. Eller du, förlåt. Jag förväntar mig inte. Va? Nu tänkte jag. As a blind way. Pojken, 2-0. Ja, 4 minions, Xerac. Like a metronome. Tack så mycket. Nu, alltså kolla här. Hade jag fått ut det, hade jag vetat om att diskmedlet var. Nu länder du alltså fel väg upp. Alltså det här taktiksnacket har jag aldrig varit med om innan. Det är diskmedel. Oj, jag har mobilen i fickan. Vilken tur att det inte kom igenom. Ha! Vad var det där för blått? Det är nästan lite dags att vara drake. Ja, det jag tänkte vara där, perfekt. Jag kommer ner. Nu är han på väg att vara nu, det är lite perfekt. Ska jag ta den? Ja. Jag tror han såg mig, jag vet inte. Nej, jag går. Ja. Har du ult? Nej. Nej, det är 50 sekunder kvar. Kommer du vårda det här istället? Mm. Jag ska kolla om han gör det. Jo, han har vårdat det. Nej. Ah. No go. Åh, oh, mitt är mitt. Mm. Där kommer Sichuani. Där kommer Sichuani. Och Gragas. Och Gragas. Ja. Ah. Jag har ultin uppe. Inte jag. Akta nu istället där. Nu kommer både Sichuani och Ragas upp på rampen. Ja, de satt. Kan vi få någon genomvård där då? Nej, jag har slåvård som... Nej, vänta. Nej, säkert! Var det du som drog skrattet eller? Eller var det han som skrattade för det? Det. Jag drar och köper Sightstone igen. Ja. Ja, de tog draken. Det var modigt. Det var snyggt av dem. Mm. Jag sa att det var dags. Vad det öppnade. Oj, oj. Åh, jag har inte sålt den. Vad hände? Nej, jag skulle warda busken. Så jag bara, jag har ingen ward. Så backade jag. Då kom de två ut. Jag måste byta om. Vänta. Fan vad bra att jag dog. Fieldstone och sen kanske ett par boots vill jag ha. Så jag slipper den jävla kroken. Och en till sån här. Nu vart det varbröstat. With perfect tempo. Nu ska vi virka lite istig. Nej! Jag tar på flash. Nej! Oj, dåligt ställe att vara på. Men alltså, fick han mig. Nej, ingen stund. Fan, fick han min jävla ward? Jag trodde jag fick hans ward. Goddammit.
kan jag sluta fastningens jävla skitlok? Varför ska jag vara där, där nu? Dåligt. Jag måste gå där nu för dig. Borde hemma och jag borde åka handla egentligen. Du rensar dem på det. Nu kan det komma. Okej, nu. Kom igen, eller så. Ja, nu. Game on. Alltså, harassa inte så att du dör bara, utan kör det safe. Jag skulle inte harassa, jag skulle warda. Ja. Warda safe. Det var det som var värre. It's not worth it. Nej, var det verkligen inte. Accelerated movement, I concur. From my mind to yours. Jag går in den här vägen. Oj, nu åker både våran mid och toppen. Dålig timing. Faktiskt. Nej, nej. Hitta andra mid idag. Oj, Dravenship Awards. Var försiktiga nu när det miss. Vart fan är Gragas? Han är inte sin sputal nu. Ja, han var inte bara så. Han var borta när jag gick och hämtade tröjan och borta när jag kom tillbaka. Jag vågar inte warda heller, eftersom... Ja, där är de. Ah! Ja. Nej, tack till. Rampage. 4-0 hojken. Lusse, 0-2. Låt mig spela annat än support, får du se. Ja, jag tror jag är bara. A sublime duel. Hi. Förlåt, Lusse, I know you own. Drake uppe. Ja, men skriv inga. Nej, jag orkar inte. Jag är på dåligt humör nu. Jag spelade lite fan te överallt. Och en hela CP-t kallar mig noob när jag dör en jävla skitgång. Visst, det var nobigt gjort, men nödvändigt.
Men Annie... Hon vill inte ha den, så nu. Okej. Nej, jag kommer van. Jag kommer... De har vårdat i vägen. Ja, men jag kommer ändå. Ja, bra. De har pushat ut. Han ser rätt så hårt just nu. Jag slår honom nu. Åh, han missade eller lampan. Ta han. Fuck. Han drog nej, den i kroken. Nej, vad gör hon? Asså, han klarar sig snyggt där. Oj, vad gör han? Det gör han klarar det, snyggt! Ja, men det var ju bara att det ännu finns inte sköld på han. Han borde han inte klara sig det. Nej. Kan vi ta draken? Ja, nej. Nej, hem efter och hem. Se till att ha vård på den bara. Ny vård på draken innan du drar den där. Just det, den där är skitbra nu. Nej, saknade 75. Ja, perfekt. Nu köper jag en egen Ruby. From my mind to yours. Vilken kill var det jag missade? Just det, Annie killfila i mitten. Så är det det. Nej, jag missade det. Ja. Killfilade när vi var i bot. Det gick hon att döda de grägar, så fan nej. Det är så jävla fegt. Oj, nu måste vi gå draken. Ja, nu går hon draken. Men jag kommer. Jag har ulti uppe också. Följta dem. Hej, nej. Nu. Drake. Ja. Du dödade alla va? Fresh här. Ja, fresh här. Ja, du kan ta. Go for him, speed. Döda han. Försöker. Nej. Nej. Skit it. Han brände ulti på det där. Han brände ulti på det, så det var ju skönt. Oj, jag glömde på att köra locket. God damn it. Kickisar. Nej. Not there. Accelerated movement. I concur. Jag pushar på det här tornet. Oj, oj. As a blind duet. Shut down. Nej, vad dåligt. Har ni ingen flash? Eller är det där? Nu flashar. Gud, vad dåligt han är. Nu kommer jag thrash i mitten här. Mm-hmm.
Den här björnen är så söt. Ah, han lukar björnen. Han engagerar han. Men vad gör han? Ja, jag är snabbt här. Ja, nu dör. Nu är det bara att köra a cappella. Ja, jag packar nu. Oj, tower hit. Backa. Backa, han kan rensa oss allihopa. Va? Little boxes made of tiki taka. MF bra. 107. Otrevlig men bra. Nej. Hon creepar väl okej. Okay. Inte nu längre då. Vänta på hon creepar helt. Men gud vad de har creepat dåligt andra laget. Kolla. Hon anslutar ju anfalla när du är helt på död. När Thresh kom och anföll. Ja. Hon är kanske inte alert. Nej, jag vet. Hon kanske är säkert skitbra. Det skulle vi behöva vård, så nu kommer alla mitt. Mm. 22, 59, 28, 59, en drag. Little boxes. Made of tiki-taka. Jag har ult uppe. Mm. Jag med. Är du med? Nej, ingen är med. Nej, ulta. Ingen är med. Nej, okay, tappar ulta med. Nej, var eller inte? Ja, ulta. Okej. Okay. Nej, det är nästa alltså. Nej, nu är det en locket bara på den. Åh, oh, oh, rätt hopp. Hej, Rutan. Haha, lol. Igen. Tar du warden då? Nej, ta farmen. Jag tar warden. Jag tar warden. Nej. 15 guld till mig! Ja, det vart ju bra att de split pushade till slut ändå, men... Jag vet. Gör som pappa säger, inte som han gör. Är de fyra hos dig? Jaja, nej, de är två bara. Okej. Okay. Jag åker ner. Vi pumpar ju sönder tornen nu, så det kan hända att vi har deras uppmärksamhet här. Maybe not. Ser jag ingen överhuvudtaget. Nej. Jag behöver lite pengar till. Han lirar. Jag behöver 200 till en Kyrelias. Oj, oj. Stick MF också. Jag har ult upp igen, men de verkar drak-timer. Nej, jag kan inte göra någonting där. Nej. Draken går ju upp nu. Ja. Oj. Oj! Panik! Måste ha 20 med oss. Vart sticker den? Där kommer 20. Okej, okay, go! Jag har ultin. Mm, jag går. Kom igen. Du är inte innan du kan ulta bara. Nu! Nej, jag hann inte han. Fin ult jag dragar. Det behöver du inte. Jag skulle flasha och in och göra min ulti, så var det bara en flash rakt in i hans jävla tunna. Har du en pink ward? De har vårdar. De dödar min pink ward.
Nu drar jag hem. Jag. Är du tiki-taka? Den där är bra länge. Den kämpar. Hej, jag köper. Jag köper Oracle, så ja. Ja, jag ska också göra det. Jaha, men gör det du då. Ja. Jag har om två... Nu har jag det. Tack så mycket, Wada Baron, tror jag. 30 minuter. Mm, verkligen. 16-3. Impressive. With perfect tempo. A sublime duet. Nej, shoot. Adagio, summoner. Akta dig, Lusse, du är inte farlig. Kom nu, Chugat. Nej, Chugat. Ge dig, Chugat. Okej. Nej, jag drar. Han får skylla sig själv. Nej, nu drar min upp. Dra. Dra. Nej, istället. Ja, men nu har inte jag någon. Nej, jag vet. Nej, vi har kvar mitt tornet. Ja, det är jäkligt bra. Det är skitbra. Det där kan inte jag ha. Det var inte min nyhet. Vi måste fokusera rätt. Vad gör Chugat? Han kommer till. Nej, jo. Men det gjorde ingenting. Men det gjorde ingenting. Oj, jävlar! Mm. Vad var det där? Hur kunde Fresh tappa all liv sådär fort? What did you guys do? It's a double rainbow, but what does it mean? Nu tar vi topp. Jag menar attack speed. Nej, havit. Så backar vi. Upp. Nej, backa, backa. Speed. Nej. Let's get the fuck out of here. Nu tar vi Baron. Kom. Nej, vi baitar dem om de väger ut. Inte så mycket superminion. Inga wards här heller. Nej. Har de ward här? Ja, jag har ju. Men nu kommer trash trash. Ser du det? Här. Ja. Ett, två, tre. Lower. Så. De andra har gått. Börja bära dem redan. Ja, det är bra. Jag har ingen mana, men jag lever på nu. Men så vänta på något, väntar aldrig för länge. Jimmy, jag har sett det. Då var det så himla gull. Sådär, nu. Där är det som ordet, Sara. 21-4. Oj, 21-4. Yes, jag har 50% of deaths. Baron, en hit ner. Nu går vi topp Baron, eller här. Topp. Och warden är så här. Sara. Inte sådana kvar.
Stilla, freeze and dance. Jag tycker inte de dansar. Det är så att de ska dansa när man är ute. De gör inte det. Nej, tycker inte heller. Nej, ta bara in hippen. Alltså, Shogas är ju djur! Oj! Alla kommer att jag behöver lite liv. Tack. Jag har ingen aning på. Inte? Vänta inne. Så, nu. Men MR. Och det kan man avgöra. Jag måste försöka leva. Ja. Ja. Ja, det ska bara vara i slutet. Så. Mamma sa så. Nej. Jo. Nej. Jo. Fyra games, fyra vinster idag. Det är bra, det är bra. Och sen fotboll, det går likadant för Sverige då. Mm. Hur måste jag dra då? It's source. Jag ska gå och sätta mig ute och